Hej och välkommen tillbaks till lite mer YouTube-skvaller. Och i dagens video har vi med oss Tarzan. För idag ska vi också diskutera lite kring de här nyheterna vi rapporterar om. Yep. Och vem är bättre att ha med på kanalen än just Tarzan? Det är väldigt många av er som har kommenterat på mina videos att ni vill att jag ska ha med mer Tarzan, eftersom att han har börjat få lite skinn på näsan nu och säger sina åsikter och sånt där. Med andra ord, we don't give a fuck om något annat än oss själva nu. Eller hur? Yeah, yeah. Så lämna en stor fet jävla like på den här videon för att Tarzan är med. Hans kanal är länkad i beskrivningen, våran podcast är länkad i beskrivningen. Allt som ni bör veta finns länkat i beskrivningen. Exakt. Okej, så första nyheten handlar om One Cuz. Det är alltså en rappare som nyligen var med på en intervju på Expressens YouTube-kanal. Och i den här intervjun så diskuterar de kring den här masken. Varför har han en mask på sig? Han säger alltså att han har den här masken för att han vill skilja sin musikkarriär från sitt privatliv. Och att han vill bli ihågkommen för sina texter och inte för hur han ser ut. Så min fråga till dig, Tarzan, är... Yeah. Är det här cringe eller är det här genialiskt? Jag ska säga till dig direkt, Mike... Det han gör är, vad ska man kalla det? Det är strategiskt och det är väldigt smart. Med tanke på att en person i fråga, när du snackar om någon så tänker du, okej, okay, Einar, det är han unga svensken. Okay? Dre Lowe, det är han stora mörkhyade, förstår du? Man har någonting man förknippar med dem hela tiden. I det här fallet, One Cuz, man tänker, det är mannen med den där råna lyvan, förstår du? Han ser läskig ut, han ser ut som en riktig thug. Och det är så jag i alla fall tänker, okej, okay, den här mannen, hans rap är tung, jag gillar honom jättemycket. Kan du någon låt med han? Den med Gricasso. Får man höra ett par bars, bro? Absolut inte. Det är du som är rappan, jag är bara något helt annat. Så om du kan rappa för mig. Jag ska vara helt ärlig, jag har ingen bra koll på One Cuz. Jag lyssnar inte så mycket på hans musik. Men han toppar listor. Ja, jag vet, men jag har inget hat mot One Cuz, men jag börjar tröttna på den här ortenmusiken. Okay. Det är överallt, det är Z, det är Eina, det är, vad heter han, Dre Lowe. Alltså, mitt huvud blir helt slaktad av den här musiken. Vet du vad det kallas? Det är nya tider, Mike. Jag förstår att det är nya tider, men som många av er vet så streamar jag på Twitch nu. Jag streamar FIFA där. Och där får mina följare bestämma listan på Spotify. Aha. Och de fuckar mitt huvud med den här betongmusiken hela tiden. Och har man streamat 8 dagar i rad, 3 timmar per stream... Ja. Och hört de här låtarna, alltså du vet, alltså det är befrielse att bara sätta på, du vet, så här chill stream, music radio liksom. En liten rolig grej också, gillar den här One Cuz intervjun. Kollar man på hela, kolla till slutet, den här reporten som ska intervjua honom, han blir så här, förmodligen är han så nojig för One Cuz när han står framför den här rolig, för så han bara... Men vad har du, han ställer samma fråga 3-4 gånger innan han ställer frågan rätt. Och jag tyckte det var hysteriskt, vet, One Cuz står där, han bara, jag står där, vet, så här, är skön hela tiden. Och han killen, han bara, men vad skulle, kolla på den, ni kommer fatta vad jag menar. Men tror du att han får extra mycket streams på grund av masken? 1000%, 1000%. Man, du minns honom som One Cuz med masken. Så är det. Tror du hans identitet kommer läcka någon då? Han kommer göra det själv eller så kommer det vara någon som gulat ner honom. Ja. Men, det har bevisats förut. Marshmallow bland annat. Ja. Folk med masker. Yeah. Det blir ett intresse. Folk googlar, folk söker. Yep. Det blir hype. Yep. Så big up till dig, man. Verkligen. Och fortsätt pumpa din musik helt enkelt. Men vi rullar vidare in i nästa nyhet. Nästa nyhet handlar om ett FIFA-proffs som heter Kurt, tror jag. Man uttalar hans namn så. På svenska blir det Kurt. I alla fall. Han har nu blivit bannad från att få delta på tävlingar och event på hela FIFA 20 och alla event efter det. Om det här nu betyder att det är för alltid eller om det bara är FIFA 20, det vet vi inte riktigt än. Men väldigt många spekulerar i att han är bannad för alltid. Och varför han har blivit bannad är på grund av att han... streamade när han gjorde tävlingsmatcher och blev så arg under en match att han sa "You can suck my balls." Och det här gillade då inte FIFA. Så att de valde att banna honom från event. Och tydligen är det är inte första gången som han har liksom rageat, blivit arg när han har streamat. Okay. Och han har väl fått någon varning innan och sådär. Men han gjorde då en svarsvideo till allt det här och menar på att han har kamera på, han har livestream på. Hade den inte varit på så hade han sagt samma saker ändå. Och han tror också att väldigt många som spelar FIFA blir arga, säger konstiga saker i stundens hetta. Enda skillnaden är att han streamar och det gör inte dem. Vad tycker du, är det här rätt eller fel att han ska bli bannad för all evig tid? Jag tycker att det är fel. Alltså tänk logiskt nu. Du får inte då vara dig själv, du måste filtrera dig. Det var ju sån jag var, den känslan av att vara filtrerad. Och sen i dagsläget så är man
Absolut är man rå och mer öppen. Mm. Men det finns ju vissa saker man inte säger högt. Men vadå, suck my balls? Jag ser rätt ut, suck my balls and call me Charles. Vad är problemet? Det är som en annan sak också i den här streamen som han hade. Han har en, vad heter en sån här, en halsduk. Okay. Och på den här halsduken så är det FIFAs logga. Okay. Och han blev så arg på spelet så han spottade på den här loggan. This infamous scarf, which, because I spit on the scarf. This is my personal property. It's my scarf. If I want to spit on the scarf, I will spit on this scarf. I don't give a shit if it's got an EA logo on it. I don't care. Like, obviously that's the reason. Because they've been spitting on us for the last few years anyway, so... Du vill inte säga att först så suck my balls och sen spotta på FIFA? Ja. Det är klart han blir bannad då. Ja, vilken jävla dåre. Men tycker du att det blir rätt? Vilken jävla dåre. Hans respond till det här är att det här är min halsduk. Det här är min lägenhet. Okay. Och om jag vill spotta på min halsduk, okay, som jag äger, då ska väl jag få göra det. Okej, okay, nej, jag tycker du blir bannad med all rätt, din jävla idiot, mannen. Det är som att... Det var det sjukaste jag hört. Alltså det är som att säga, jag har med mig ett för... Så, ta in den här Red Bull. Jag är sponsrad av Red Bull, okej? Okay? Red Bull ger mig allt. Nej, de har gett min karriär. Han är inte sponsrad av FIFA. Okej, okay. De har gett min karriär. Mm. Är inte jag tacksam då? Jag fattar du grejen, Mike? Ja. Eller tycker du... Nej, men någon jävla respekt får det finnas, eller? Jo, men hans respons till detta också... Okej, igen. Är att han är inte anställd av FIFA. Han har lärt sig spela spelet själv. Grindat själv för att bli duktig på det. Han är bara med och tävlar om att bli en av de absolut bästa. Ja. Men han är inte anställd. Han får ingen månadslön av FIFA eller någonting. Nej. Och han säger att om de hade lagt lika mycket tid på att ta reda på skit på honom och blocka honom på att faktiskt göra spelet bra... på de bristerna som är i spelet, då hade det blivit ett jävligt bra spel. Ja, okej, okay. Vi har en kille som är arg, har okay. Vi konstaterat. Han är jävligt arg. Ja, och helt enkelt, jag förstår honom. Men någon måtta får det vara. Mm. Så det kan jag, där stoppar jag mitt snack. Okay, så du tycker han ska bli blockad? Jag tycker att han kan bete sig i alla för fall. All evigtid. Nej, han är en så här fy på dig. Ja, men han har fått många fy på dig innan. Ja, man låter han äta bajs, vad ska jag säga? Är du dum i huvudet som gör samma sak om och om igen när han vet sin chans? Okej, okay, så summan av kardemumman, du tycker att det är okej att han blir bannad? Jag kan känna också att det kan vara okej, men i så fall FIFA 20 ut och sen en ny chans på FIFA 21. Ja, det finns inte fall i tid. Som en fotbollsmatch. Mm. Hej, rött kort, 2-3 av och sen får komma in igen. Så hade jag väl. Det är väldigt många människor som på sociala medier som hänger i FIFA-världen som tycker att det här är jättefel. Fel, att han är en karaktär. Mm. Förstår du vad jag menar? Ja, så visst, jag är med. Att de säger att liksom, vad heter den här boxaren? MMA-boxaren som blev jävligt känd. McGregor. McGregor, ja. Ja. Han kom in i boxningsvärlden. Och med det så gör han att han är kaxig. Ja. Det blir en del av showen. Khabib åt honom. Och det är väl det som väldigt många tror att Kurt, att han bjuder på show. Underhållning, reaktioner. Det tar vi inte från honom. Mm. Det tar vi inte från honom. Men någon måtta respekt får det vara för det som faktiskt gav dig karriär. Mm. Och sen Janne, okej, lägg pengarna på FIFA. Ja, det gör de ju. Mm. Men vi stoppar mitt snack. Jag blir arg istället på honom typ. Okej, vi rullar vidare in i nästa nyhet. Vi går vidare och pratar om Jocke, Jonna och hela den här såpbubblan med juice. Nu är det väldigt mycket medier som har kommit ut och tycker även att Dplay gör förtal mot juice. Svenska YouTuber la ut en liten artikel och hon skrev så här. Juice of Sweden berättar för medierna att anklagelser mot honom inte bara sprids på YouTube utan också i familjen Lundells. I första säsongen fick vi se hur Jocke försökte konfrontera Juice men misslyckades och enligt Juice har produktionen konfronterat honom en andra gång inför säsong 2. Jocke lyckades konfrontera Juice men det avsnittet har inte sänts än. Det är oklart om Dplay kommer att sända avsnittet efter det kritiska samtalet med medierna. Juice har polisanmälts av olika kvinnor för bland annat sexuellt ofredande men han förnekar alla anklagelser om brott. När medierna kontaktade Jocke blir reporten kallad för kräk och eftersom Jocke tycker att reporten fokuserar på förtalsundersökningen och inte på kvinnorna som anmält juice. Damn, Jocke går på hårt här, bro. Yep. Han går på hårt, han kallar dem här för kräk och allt möjligt. Vad tycker du om det här? Han är arg. Men har han rätt? Alltså så här det. Sätter man sig i deras sits så är det ju mer hett än vad någonsin kommer kunna tro. Mm. Så de vet ju, Jocke vet ju att han har blivit gått miste om mycket cash och att det har påverkat honom mentalt. Mm. Därför är han så här arg. Är det då rätt? Mm. Jag kan också känna så här.
De enda som vet om vad det egentligen är som har hänt är Jocke, Jonna och Jos. Yep. Okej. Sen kan jag förstå Jocke att han kanske tycker att vi alla borde förstå han och hans sida. Men det är svårt för människor att veta vad det egentligen är som har hänt. Och folk kanske vill döma efter den riktiga sanningen. Även om det Jocke säger är den riktiga sanningen. Men jag förstår att folk kan vara lite skeptiska till det. För det har också varit väldigt mycket drama kring Jocke och Jonna under alla år de har varit på YouTube liksom. Yep. Så att jag kan förstå att de har en liten misstro där. Och därför kan jag också förstå Jockes reaktion nu när det kanske är allvarligt och äkta. När de kanske har fejkat väldigt mycket content back in the day, så att folk kanske inte har den tilliten längre. Men i alla fall, vi fortsätter att läsa. Under hösten har Kanal 5 visat delar från en konfrontation i en trailer. Vi kan ju avslöja att det hyrts in en ambulans för detta, i vilket ett filmteam gömde sig för att sedan hoppa ut. Det fanns en tanke med det som kanske inte blev som det var tänkt. Det viktiga är vad vi gör med publiceringen, säger Daniel på Discovery. Discovery vill i nuläget inte ge besked om den inspelade konfrontationen kommer att sändas. Lundell, du är en råtta. Joakim Lundell vill inte svara på mediernas frågor om ambulansen och realityserien hos Dplay. Han går däremot till hård verbal attack mot Sveriges radio- och mediereporter Terje Karlsson och menar att medierna mörkar övergrepp mot kvinnor och försvarar en förövare. Jag tycker personligen att du är ett kräk, inleds ett sms som han ber oss citera i sin helhet. Var det din idé att man skulle ha en ambulans för att kunna konfrontera den så kallade fuskbyggaren? Så jävla äckligt alltså. Du är i mina ögon en råtta. Du är på riktigt en råtta, säger Joakim Lundell. Och det är där någonstans vi är. Wow. I det här dramat. God damn. Vad tror du? Tror du att Dplay kommer att sända det här? Jag tror att om de får lite mer kött på benen så kommer de sända det. Men det är klart, mannen, det är ju tittarsiffror. Alla vi ser det där, jag tror de kommer tjäna cash på det. Jag kan förstå hela den här grejen, om jag ska vara ärlig. Jag ställer mig inte på Jos sida. Nej. För 5 öre. Men väldigt många människor gör fel. Man blir dömd i en rättegång för det. Ja. Man behöver kanske inte bygga upp en hel reality-serie kring just den här incidenten. För det är egentligen det de har gjort, om man ska vara ärlig. De har ju liksom haft det här i trailern. Det är säsongsavslutning med just det här avsnittet att man ska konfrontera Jos. Och Jos blir ju liksom uthängd inför hela Sverige. Även om det kanske är han som har gjort de här grejerna. Vad tycker du? Är det rätt eller fel att bli uthängd inför hela Sverige och sen inte kunna få liksom en chans två att få göra om och göra rätt? Det handlar väl mer om du är oskyldig tills motsatsen har bevisats. Det är väl så man får se det. Men ändå är ju problemet att det har varit så mycket fakta och mycket människor som har gått på Jos. Så att det är, folk har redan dömt honom. Så han får bara äta grus nu hela tiden tills någonting händer i rätten. Sen om det är rätt eller inte, alltså egentligen är det ju inte rätt. Vi blev uthängd sådär. Vi kollar på Timell, han blev uthängd och folk ser ju än idag att han har gjort sakerna. Men han blev oskyldigt, han är oskyldig säger de då. Hans dom och allting är gone. Så hans karriär och hans liv är gone. Kommer han få äta skit resten av livet? Ja. Så vad tycker man då, Mike? Vad ska man säga om det här? Han kommer bli så här. Nej, alltså det enda jag kan säga om hela den här såpbubblan, om man får kalla det så, det är att bevisen som visas på YouTube och sådär tyder väl på att Jocke och Jonna eventuellt har rätt i det hela. Det känns som att han har eller är skyldig till en del saker. Det är ingenting vi kan sitta här och bevisa eller säga att han har gjort. Men tycker jag att man bör bygga en hel dokusåpa kring det här? Nej, kanske inte. Jag tycker att man borde bli dömd i svensk lag, i en rättegång och sen sota för sitt straff. Ja, exakt. Exakt. Jag håller med dig där faktiskt. Det tills motsatsen har bevisats. Och sen är det ju också att det har kommit till svensk tv av en av Sveriges största kändisar. Exakt, och jag har även pratat med en advokat om hela det här. Ja. För att få lite bättre svar. Och den här advokaten säger att det spelar ingen roll ifall Jos är skyldig. Han kan vara skyldig till alla punkter han anklagas för. Han kan ändå stämma Jocke och Jonna och Rask och övriga YouTube-Sverige för förtal. Ja, damn. För att gå ut i offentligheten med en sån stor plattform i ryggen och säga de här grejerna när han inte har blivit dömd för dem är förtal. Intressant.
Vi får helt enkelt se vad det är som händer. Kommer Jos anmäla Jocke och Jonna för förtal? Kommer de här kvinnorna få igenom sina anmälningar? Kommer Jos bli dömd? Vi kommer rapportera om detta mer på kanalen när vi har lite mer kött på benen. Hörrni, det var allt för dagens nyheter. Jag vill tacka Tarzan för att han var med. Tack för. Och la lite gött snack sådär. Ja, det vet du. Länk här nere för i beskrivningen till våran podcast. Ni får väldigt gärna lyssna på den. Den går riktigt bananas nu på podcaster. Vi är väldigt osensurerade, vi har inget filter. Och en del människor älskar det, en del människor hatar det. Så att, jag vet inte, vi har satt ett avtryck på iTunes i alla fall. Gå gärna in och checka den, få en egen uppfattning. Jag tycker ändå det är nice att vi kan vara osensurerade på iTunes utan att bli gulmarkerade. Absolut, verkligen. Och hans kanal finns också länkat här nere för i beskrivningen. Men vi ses i nästa video. Peace.